Här är en kvartett som 1973 slog ett slag, om en posthumt, för Alexander Graham Bell och hans verksamhet. Ring, ring med... Nej, inte ABBA, för namnet ABBA var inte uppfunnet när den här plattan spelades in, utan de 4 förhoppningsfulla ungdomarna som sjöng på den kallade sig helt enkelt, fast krångligt, för Björn, Benny, Agneta och Frida. Så står det faktiskt på skivomslaget Björn, Benny, Agneta och Frida, och det blir B-B-A-A. Nej, det blir B-B-A-F om man skulle använda initialerna där. Så småningom så fick man ihop det där till ABBA genom att kasta om bokstäverna lite grann och så. Ring Ring var en svensk topplåt från 1973. Och en fjärdedel av ABBA ska ni få träffa strax. Det är nämligen Björn Ulvaeus som har varit med 40 gånger till på listan minst. Det var med Hootenanny Singers där han ju sjöng också. Välkommen tillbaka till Svensktoppen, Björn. Tack så mycket. Är jag tillbaka på Svensktoppen, menar du? Ja, det är högst tillfälligt här i minnessammanhang, men du är där nu i alla fall. Jaha, kul. I Svensktoppssammanhang. Du är alltså den som, vet du det, att du är värst av alla i Svensktopphistorien? Ja, jag har haft en svag aning om det. Om man lägger ihop Hootenanny Singers, ABBA och sen de skivorna som jag gjorde själv, ja. Ja, Hootenanny Singers 40 gånger, ABBA 4 låtar. Även om ni på en av dem Ring inte kallade er ABBA ännu. Och sen har du haft 9 sololåtar. Jaha, det är alltså, vad blir det, 53 olika tillfällen då? Exakt, och det kommer ingen annan upp i. Ja, det är fantastiskt. Ja, det tycker jag. Ja. Är det någon du minns särskilt av alla låtar? Ja, Hootenanny Singers, de som jag kommer ihåg mest, det är nog Björkens visa, tror jag. Ja, vi kommer till den strax. Och definitivt omkring Tiggaren från Luossa. Som låg så länge, ja. Ja. Och sen så kommer jag ihåg att jag hade en oerhörd betydelse för mig själv på den tiden när jag började göra plattor själv. Att Raring hamnade på listan. Mm, det var en mycket tragisk text. Ja, det var det. Agneta berättade häromdagen
att hon hade åkt med Christian, vår son, i bilen. Och så spelade de Raring på radion. Och han sa, vad sorgligt pappa sjunger, så fick han nästan tårar i ögonen. Ja, det var många som fick det på den tiden, 68 när den låg på listan. Ja, det betyder i varje fall väldigt mycket för mig. Det gjorde det, ja. Ja. Jag är säker på att ABBA och du hade nått dit ni har gjort ändå, men har Svensktoppen betytt väldigt mycket för dig då? Ja, det har det ju gjort, för att det fanns ju en period då Benny och jag liksom försökte skriva för Svensktoppen, va. Visserligen kom vi fram till att det var kanske fel av att vi skulle bara skriva som vi själva gillade, va. Ja, men ni siktade målmedvetet på den listan då? Ett tag gjorde vi det. Mm. Det måste jag tillstå nu efteråt. Vilka låtar var det då? Det gick inte så där jättebra. Det var, ja, i och för sig några låtar gick ju fint. Hej gamle man, och det var någon som Lill-Babs hade också som gick rätt bra. Ja, ni skrev åt andra också, ja. Ja, just det. Ja. Men det hjälpte på traven? Det hjälpte på traven, och i början hade man ju en oerhörd glädje av att lyssna på det på söndagmorgnarna. Det förstår jag när man har varit Om man nu inte hade ringt och tagit reda på resultatet kvällen innan. Ja, det hände jag. Vi kanske ska lämna Svensktoppen ett ögonblick och konstatera att det kommer en ny ABBA-LP så småningom. Ja, det hoppas vi. Ni sa senast att det här är den sista. Eller sa ni inte det? Nej, det har jag aldrig sagt. Kanske var andra som sa. Ja, det sägs 3-4 gånger om året det där. Ja. Nej, vi håller på att jobba för fullt, Benny och jag. Mm. Och i det här läget är det för tidigt att säga exakt när den kommer, va? Men jag skulle väl gissa på att framåt vårkanten kanske, eller möjligtvis nästa höst. Ja. Och dessemellan så är det meningen att det ska komma, eftersom det är vårt 10-årsjubileum, så är det meningen att det ska komma en dubbel-LP med alla singlar genom åren. Jaha. Med ABBA, och det blir 26 stycken i så fall. Det var en hel del, och de placerar vi inte på Svensktoppen för den finns inte med, men på världstoppen kanske. Ja, det hoppas jag. Ja, det gör vi också. Nu ska vi lyssna på den låt som du mindes mest, tror jag du sa av alla, Björkens visa. Vad var så speciellt med den? Ja, det var alldeles i början av karriären, och så var det en sån där riktig långliggare, och så var det någonting som vi kände för. Vi kände att det här måste bli en hit, alltså, när vi gjorde den. Den klara rand av en blomlig strand sjöng en björk ibland sina gröna visor, och jag hörde då i hans gren därpå, och en gång så sjöng han så. Klara månen sken på min gröna gren, och så kom där den som ska namn i barken, och det var blott ett, och han kysste det har ingen sett. Nästa kväll så kom där en flicka som såg sig ofta om och skrev namn i barken, och det var blott ett, och hon kysste det har ingen sett. Nästa afton sken månen på min gren, så kom åter en, och så kom den andra, tyst liksom en hand sökte vännens namn i min trogna vita famn. Min vita stam stod helt allvarsam, och så smög det fram vad de båda skrivit, och det märkte nog
Sedan hände så att de båda två tog och miste då och en kyss beträdde. Lilla vän, hur lätt händer icke det, det har ingen sett. Men när foret sken över löv och gren och ett sus där len över blad och toppar och en stjärna står föll i vindens spår ner på jordens korta